Tryck på ringklockan för att aldrig missa en video på min kanal. Det är 1 december idag! Och det betyder att det bara är 24 dagar kvar till julafton. Och då tänker jag att fasiken, vad passar inte bättre än att vi spelar ett lite juligt spel för en gångs skull. Jag tänker bara att jag borde ha något mer juligt på mig i så fall. Om vi ska spela något juligt måste jag också ha lite juligt. Jag är bara svartklädd nu, det är inte så jättejuligt. Jag går bak och kollar om vi kan hitta några juliga saker i min lilla jullåda. Okej, ärlighetens namn, jag hade faktiskt förberett det där. Den här lådan är tom, det är bara en sak som ligger här i. Men jag vill att det skulle se ut som att jag har en jättestor jullåda med massa juliga saker. Det har jag inte. Jag har bara en sak som är julig och det är den här. Ser jag cool ut? Så, vi ska spela ett spel som heter Roblox Christmas Simulator. När jag startade det här spelet så trodde jag att det skulle vara liksom ett simulator-spel. För det heter ju ändå Simulator, eller hur? Jäklar vad det är lite konstigt. Det är inget simulator-spel, utan jag tror att vi ska springa runt som den här lilla pepparkakan här. Ser du vad fin den är? Det där är jag till. Varför springer du runt och jagar mig för? Gör inte det. Gå bort. Wow, där borta var en stor rackare. Han ska vi nog aktas för. Vad ska vi göra? Vad går det här ut på? Här ligger en godis. Kan jag plocka upp den? Vi ska samla på oss godis. Det är det här. Och i ett paket så verkar det finnas ett godis. Vad händer? Där ramlar ner den. Vi provar att ta den här för att se hur mycket vi får av den här. Okej, den får också ett utav. Så, ju mer godis vi samlar på oss, desto större blir vi, antar jag då. Ja, så är det. Behöver jag stanna för att plocka upp dem eller kan jag bara springa? Nej, jag kan bara springa över dem. Där fick vi faktiskt 3 godis i en enda, så det verkar skilja sig lite grann. Vi gör så här. Kan jag... Varje gång jag slåss så får jag poäng. Varför får jag poäng när jag bara slåss i luften? Det fattar jag inte riktigt. Okej, skitsamma. Vi kör vidare. Jag kanske inte riktigt har förstått allting. Wow, där flyger en pepparkaka. Eller vad är det för någonting? En liten godis. Vad får jag för den här då? Jag fick 2 av. Det verkar som att det finns liksom ingen... Det finns ingen koppling mellan godis och antal... eller vilken sorts... pryl man tar upp och antalet godisar. Så det verkar vara helt random. Vi går till den här snögubben och kollar. Varför? Det bara flyger grejer överallt. Där borta sen har vi en julgran, va? Den vill jag gå och kolla på. Men innan vi gör det så ska jag kolla på den här lilla snögubben. Kan jag hoppa på dig? Ja, vi kan stå på snögubben. Nu är det så här, va, snögubben. Att jag slår dig. Inte för att jag inte gillar dig eller så. Utan jag behöver slå dig för att... Jag behöver slå det för att få lite poäng. Det är det. Får man mer poäng? Nej. Det här är ett jättekonstigt spel. Wow, vad gör ni? Får jag fråga det? Det verkar som att man har liv också. Kom igen, vi gör oss på den här stora. Kom igen nu, slå på den rackaren. Ogbom heter han. Ogbom. Kom igen nu. Ja, kom igen. Vad händer om man får slut på liv? Man ser livet där uppe. Nu vet jag vad elak eller så, men Va? Nej? Det är jättekonstigt. Fick jag extra poäng nu av det här eller inte? Det vet jag inte. Vi går in och kollar. Vi går in och kollar huset nu. Det var det jag ville göra från början egentligen. In och kolla. Jaha, jag trodde det där var en trapp. Men det där är ingen trapp. Det är en liten hög med vedträn. Vi kommer inte in här tydligen. Är det någon som äger det här huset? Är det någon som bor där inne? Är det någon som inte vill att vi kommer in? För det verkar inte som man kan komma in på de här husen. Eller kan man göra det kanske? Nej, det kan man inte göra. Vi drar mot den här lilla julgranen. Juletid. Det där var den största rackarns julstjärnan jag någonsin sett. Har ni sett en julstjärna som där tror? Eller vänta, det där är ingen julstjärna. Det där är en pepparkaka. Okej. Pepparkakan, du borde inte stå där uppe. Det är en julstjärna som ska vara längst upp. Förstår du det? Vi drar väl dit. Kan vi hoppa upp bredvid honom nu? Ouch. Hopp. Men växer vi och blir större hela tiden? Eller hur funkar det? Tjabba. Nu ska vi slå ner. Han lär ju vara jättestark. Vänta. Man kan ju faktiskt köpa saker. Vi kollar här.
Large gift drop, medium candy drop, small candy. Jump power, TP. Okej, nuke everyone. Kan man kan nuka allihopa? Vänta, kostar det någonting? Det kostar 400 Robux. Vi väntar med den. Vi tar Last Gift Drop. Vad intressant. Alltså han är ju hur stor som helst. Hur har han blivit så stor? Det handlar väl om att man ska bara springa runt och hämta poäng antar jag. Eller hämta godis. Det är väl det. Så ja. Jump Power plus 5 speed. Vi provar att köpa med Robux fem, eller plus 5 i speed. Varför skulle jag vilja göra det här spelet? Jag vet inte. Men vi testar det. Det är alltid kul. Alltid kul att prova. Okej, nu springer jag lite fortare. Så vi provar även. Åh jäklar, det går fortare att springa nu. Vi provar även att köpa large gift drop. Vad är det då? Den kostar 100 Robux. 100 Robux. Ouch! Ouch! Nej, fy, du är mindre än mig. Du är mindre än mig. Då borde jag kunna slå dig. Kom hit nu. Ja, julen är här. Ah, okej, okay, det är fult att ge sig på en som är mindre. Hör det? Nu ska jag ge en på en hand som är mindre. Så man får ju liksom ingen bonus av att slå ner varandra, tror jag. Så det, jag vet inte varför jag skulle vilja slåss med han då. Vad var det som ville göra? Ej, rör mig inte, jag ska handla här nu. Small candy drop, medium candy drop. Prova en small candy drop, bara för att se vad det är. 20 Robux kostar det. Vart får vi den då? Wow! Wow, vänta. Vad hände där? Gjorde jag någonting? Eller? Vart är mitt small candy drop då? Eller fick jag det där? Ja, nu fick jag det tror jag. Kanske, jag vet inte. Men frågan är, vänta, om vi köper till en medium candy drop då? För 40. Vad händer då? Woohoo! Tror jag. Fick jag pengar nu? Jag dog om inte annat, men... Varför dör jag hela tiden? Men det där gjorde inte så mycket. Ah, vänta, droppar det mer då? Ser du det? Att det ligger jättemycket på marken. Det här är ju typ lite grann som... vad fan heter det spelet? När man ska vara en orm och bli större och större. Det är ju faktiskt lite grann så. I själva konceptet egentligen. Men då kom det till alla, eller? När jag köpte den så kom den ner till alla. Alltså då ramlar det ju ner massa presenter och grejer till folk. Vi provar så där. Okej, 284. Vad händer när det kommer upp till 300? Jag vill kolla det. Vi är på 290 nu, så 10 till behöver vi. Så jag vill se liksom vad, om jag blir större där vid 300. Inte vad jag kan se i alla fall. Det här var ju ytterst intressant, mina vänner. Jag ska undersöka den här lilla byn också, om det inte var här jag började. Jag kommer inte riktigt ihåg. Nej, jag tror inte jag har varit här va. Men det är dumt om man inte kan komma in i husen. Är det inte det? Vänta nu, borde man inte kunna komma upp på taket om man kan hoppa högre? Ska vi köpa till jump power, 5 plus jump power. Buy now, vi köper det också. Sådär. Ja, men det var inte mycket. Kan man köpa till, lite till? Jag vill hoppa högre. Jag vet inte om jag hoppar högre. Oh, okej, okay, nu hoppar jag. Vi köper lite jump power till. Buy now. Köper någon till här. Oj, du var biffig min vän. Stör mig inte när jag håller på att handla här. Jag håller på att julshoppa lite grann här. Så. Okej, man kanske inte kan hoppa högre. Där, oh, vi skulle nästan kunna ta oss upp på tak nu. Men jag skulle behöva hoppa från. Nej, man kanske inte kan hoppa upp på taken då. Ah, rackars bananer. Okej, vi kan hoppa högt, vi kan springa snabbt nu i alla fall. Är det någonting man missat? Rebirth Trails, vad är det för någonting? Ooh, vad är det för någonting? Purple equip. Okej, okay. Jag fattar inte riktigt. Röd. Rebirth. Vad betyder det? In order to rebirth you must have 1000 candy. Oh, rebirthing will set your candy to 0, but you better than. Okej. Okay! Eller vad händer nu? Okej, okay, man måste ha 1000 i godis för att kunna rebirtha. Och då blir man ännu större tydligen. Väldigt intressant spel det här, mina vänner. Otroligt intressant. Men nu är det så här att jag ska börja pynta mitt kontor här. Och skulle ni vilja vara med när jag pyntar? Ska jag livestreama när jag pyntar? Skriv ner i kommentarsfältet. Skulle ni vilja vara med på det? För det hade varit jätteroligt om ni ville vara med.
Bara svajar hela tiden. Ah, nice i alla fall. Det kommer flera julrelaterade videos på min kanal eftersom det är ändå december nu och jag gillar att spela julspel, så finns ingen anledning för mig att inte göra det. Tusen tack för att ni har kollat nu och klicka där borta för här, där, där för att se en annan video på min kanal. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er nu och god jul.